Jag kan inte säga annat än att kungen verkligen jobbar. Det är svårt att hänga med i hans tempo. Snälla, visa lite hänsyn till personer som just har tillgått. Ja! Jag hittar inga fackliga regleringar för hur mycket en kung ska arbeta. Och inga bestämmelser kring uppsägning eller pensionsålder. Men å andra sidan är han gott avlönad. Och han fick heller inte sitt ämbete i konkurrens med någon annan. Efter våra första möten händer något. Kungen verkar inte längre ha plats för mig i sin kalender. Möten bokas, men bokas av och skjuts på framtiden. Kungen ska hit och kungen ska dit. Och ju längre tiden går, desto osäkrare blir jag. När vi äntligen ska ses igen är jag nervös. Vill han inte längre ha mig där? Det här kom till det. Åh, det fortsätter snö. Innan vi sätter igång så vill jag bara kolla av att kungen känner sig bekväm så att det inte känns som i sina sammanhang. Det är okej. Känns det obekvämt? Ja, jag är inte road, nej. Av att bli intervjuad eller av filmningen? Jag har kommit här i 40 år så att böket varje gång. Ja. Nej, men jag ska säga att jag gick till en terapeut och så är jag så olycklig. Jag vill att kungen ska tycka att det här är trevligt. Och då sa hon, har kungen sagt ja? Har du hört honom säga ja? Nej. Har kungen inte sagt ja? Nej. Vadå, jag har sagt ja? Till att medverka. Jag tror ingen alltså det. Det har kungen sagt. Sagt ja. Annars skulle du aldrig varit ja. Medelstvång. Ja, men jag sa så, jag hörde inte. Tumskruv på. Jag sa, jag hörde inte just ordet ja. Men jag uppfattade att kungen gick med på det, men jag hörde inte ordet. Ja, det är ingenting sker utan att kungen har sagt ja, i stort som smått. Ja, ja, men då har jag det här i ryggraden nu. Då börjar vi intervjun. God dag, majestät. God dag. Tack för att vi får komma hit och filma igen. Ja, det är trevligt att se det här igen.